Hej, Johan Valk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är ännu en liten video som handlar om Student Matrix, verktyg för att hantera elevmatriser med Google Drive. I förra videon så såg vi hur man kan skapa en mallmatris att använda i sitt masterdokument. Det här är alltså ett masterdokument jag har för en viss kurs jag håller. Och vi såg hur man kan gå här från Student Matrix-menyn och sen så kunde man här välja ett val där man skapar en ny mallmatris. När man väl har skapat den så syns inte det valet längre. Men om man går in på inställningar här så får man under spreadsheet här kan man se en länk till den här mallen som vi skapade. Ser ut på det här viset då. Innehåller de saker som jag vill bedöma som lärare. Och här har ett antal flikar som man kan använda som man vill. Det är liksom så många flikar du vill. Vi gjorde också så att vi la till namn på den flik som innehåller betygsunderlag som jag vill jobba med som lärare. Och sen la jag till ett namn på den fliken som jag tycker att elever ska kunna redigera själv. Och då behöver jag här längst ner också kryssa för att elever ska få redigera sina egna matriser. Så, nu ska vi faktiskt ta och skapa en matris för varje elev i klassen. Och jag har hittat på en elevlista här. Vi har elev-Johan, det är jag, i ett annat konto så jag kan liksom skilja dem här lite grann åt. Och sen har vi 5 stycken elever från A till E. På det viset. De ska få varsin matris. Och innan jag kan skapa, eller det finns ett schysst val här i Student Matrix-menyn som heter Create Student Sheet. Den vill vi använda. Men klicka på den så händer ingenting. Och det är för att jag måste markera vilka elever som jag vill jobba med, som ska bearbetas. Ibland vill man jobba med alla, men senare så kommer vi se att man bara vill jobba med utvalda elever. Det är därför det ser ut som här. Då finns det ett val här överst som heter Select Students, som inte är så dumt. Väljer du den så får du upp en lista med alla elever. Och i det här fallet så bara markerar jag alla och så är det klart. Ser att det blir ettor här också i elevlistan som jag har. Man kan gå in här och markera för hand, sätta nollor eller ettor eller så. Är det en etta så räknas det som att eleven är markerad. Det kan vara smidigt ibland när man kopierar in värden från ett kalkylblad någon annanstans. Med provresultat eller vad man nu har. Så, nu tar jag och skapar elevmatriser. Klick. Och precis som med annat material så hamnar det här i... Ska vi se. Mappen här dyker upp matriser för de här eleverna. Såg att det dök upp felmeddelanden här när den skapar matriser. Den misslyckas med att sätta rätt behörigheter kopplade till de här e-postadresserna. Om du vill sätta behörigheter så att elever får redigera och sånt så måste det här vara e-postadresser som är kopplade till Google-konton. Och det är mitt skolkonto här, men de här har jag bara hittat på så att de finns inte egentligen. Ja, sen är det klart. Vi har en matris för varje elev. Vi har länkar till dem på det här viset. De finns också i katalogen i min Google Drive. Och vi kan se här, om jag går till det här elev-Johans matris, ser ut på det här viset. Så ser jag att det sitter hänglås på 2 av de här. De är det bara jag som lärare som kan redigera. Och det kan jag göra här. Jag som lärare kan gå in och skriva saker och ändra färger och allt vad det är. Men om jag tar den här adressen nu då, den här URL:en. Och går till en annan webbläsare där jag är inloggad med det här skolkontot. Ska vi se. Nu är jag alltså elev. Nu agerar jag som elev i den här webbläsaren. Jag skickar upp det här lite grann så vi kan se. Här nu. Tusan, kan jag skriva saker? Då har ju någonting blivit fel med delningen här. Jaha, okej. Okay, det har... Okej. Okay. Du förstår förhoppningsvis vitsen ändå. Här ska jag som elev... Nu råkar jag vara ägare i mitt skolkonto också. Det är inte helt lyckat. Men som elev så kan jag bara redigera här i. Och sätta färger och grejer. Markera för min lärare vad jag tycker att jag kan. Jag kanske tycker att de här 2 sakerna... Är jag bra på nu? Kanske jag vill så här grönmarkera dem och säga. Det här fungerar jättebra. Det här däremot tycker jag att här måste jag träna. Kanske jag lägger till en anteckning så här. Måste träna mer.
Och den här kanske jag känner, shit, jag har inte koll på den där rödmarkeringen. Jag kan göra precis vad jag vill som elev i den här fliken. Däremot betygsunderlag, här kan jag inte göra någonting. Och det är ganska så här, smidigt. Jag tänker pusha mina elever till att regelbundet gå in i sina matriser och markera vad de tycker att de kan och vad de behöver träna på. Om de känner så småningom kommer fram hit till E-nivå och känner att de hanterar problem med enkla problem med viss säkerhet som innehåller alla de här grejerna, då är jag glad. Och då så här, kanske de tar och grönmarkerar det till slut. Så. Det är det liksom. Så nu har jag skapat matriser för alla mina elever. Ska vi se. Hit tillbaka vill jag. Alla mina elever har sina matriser. Jag kan hitta dem i min Google Drive. De kan hitta dem i sin Google Drive. Och det finns möjligheter sen också att skicka mail till eleverna och ge dem länkar och sånt där om de tappar bort det. Men det kommer vi till i en annan video. Nu har vi kommit så långt jag vill just nu. Den här ska vi stänga förresten. Nu har kommit så långt jag vill just nu. I nästa video så ska vi kolla hur jag kan jobba med att massuppdatera elevernas matriser. Det är inte så dumt. Vi ses där. Hej då!